Maria, för vi också jobbar med iMovie. Men då är det barnen som har gjort filmen själva. Och det jag ska visa nu är en liten berättelse. Barnen har skrivit berättelser till sekvensbilder som de sedan har fått klädkort på, och så har de fått läst in sin text där i bilden och satt ihop det till en liten film. Så den tänkte jag visa. Jag hoppas att det är lagom högt här. Här är Elin och Erik. Erik har en blå jacka, Elin har en röd jacka. De går ut med Pippi. Erik orkar inte hålla i kopplet, han släpper. Pippi springer iväg. Erik letar och letar tills han inte orkar mer. Elin springer till Erik och säger, vi går hem. När de gick hem såg de Pippi. De grinade av glädje. Elin sprang till Pippi. Så, och det har varit jättekul att titta på de här tillsammans med och visa för klassen istället för att bara stå bakom ett papper och läsa upp sin berättelse. Ja.